Den folkkära kriminologen Leif GW Persson har hunnit med att skriva bästsäljande böcker, hjälpa rikspolisen med ouppklarade mord och programleda diverse succéprogram på tv. Nyheter 24 satte sig ner med kriminologen och frågade honom om högt och lågt. Allt från omdiskuterade ämnen i polisvärlden till de fall som han aldrig glömmer. Ska poliser dela med sig av sitt yrke på sociala medier? Nyheter 24 frågade Leif GW Persson om vad han egentligen tycker om Instagram och TikTok-poliser. Nej, jag tycker inte om sånt. Jag tycker det är en hopblandning av roller. De får gärna sitta där och tycka till utan uniform. Men risken när de har uniformen på sig, så då företräder de ju någon annan. Va? Då är de plötsligt företräder de en myndighet. Och den där myndighetens åsikter kanske inte alltid är förenligt med vad de tycker. Och det är ett problem. Va? Mm. Så det ska de enkelt uttryckt ge fan i. Va? Men det är ett sätt, tror jag, att skapa någon form av trovärdighet. Ända tills myndigheten blir så pass misstrodd så det får motsatt effekt. Och det är ett sätt att föra det dit faktiskt. Ja, vad tycker du? Det känns som att polisen inte har så... Förtroendet börjar vackla ganska. Ja, det kan jag förstå med tanke på uppklaringen av brott som är bra nära noll. Va? Det vanliga utredningsåtgärden är att de stänger utredningen och skriver av anmälan. Så gör man i stort sett med alla anmälningar som kommer in. Och det inger ju inget större förtroende. Leif GW Persson har en lång karriär bakom sig. Och det finns vissa brottsfall som man aldrig glömmer. Jag har till och med jobbat som en sån här pryo på en obduktionsavdelning. Som obduktionsvaktmästare. Och det gjorde jag när jag var ganska ung. Just för att se om magen klarade av det. Och det gjorde jag. Inga sådana problem. Så att jag har inte tänkt på det. Men nu när jag börjar bli gammal, va? Och speciellt när jag ligger och sover, då är det vissa av de där bilderna som jag går omkring med, som jag inte tänker på i vaket tillstånd, som hemsöker mig på natten, och det är inget kul. Och ett sånt där fall, det är det här mordet på Engla Höglund, 2008 var det. För det är så onödigt, va? Hon skulle egentligen ha levt om polisen hade gjort sitt jobb. För att 8 år tidigare så hade samma gärningsman mördat en kvinna i Falun. Och han blir känd i utredningen på ett tidigt stadium, men man liksom glömmer bort honom på något för mig obegripligt sätt. Så. Anders Eklund heter. Han sitter på livstid nu. Och det är sällan som jag tycker att den där borde man egentligen slå ihjäl eller koka lim på. För så ska man inte tänka om man jobbar med sånt där. Men med honom så har ju tanken faktiskt passerat i mitt huvud att det är skönt att jag sluppit sitta med honom inom räckhåll, för då vet du väl fan ändå. Alltså. För det han gör mot den där lilla Engla, det klarar inte av att beskrivas. Va? Och det tyckte jag var så jävla onödigt. Va? Det borde inte ha hänt. Så det är en sånt ärende som jag bär. Det som jag ägnat mest tid på senare i tv då. Sen har jag ägnat ohyggligt med tid på den tiden jag jobbar med åt enskilda ärenden. Men det var väl där med den här Madsen i Danmark där som mördade den här svenska journalisten Kim Wall. Det blev jag vansinnigt intresserad av. Så där nere var jag, det satte jag av rättegångarna i Danmark, och sen var jag ju innan rättegångarna så var jag ute då och liksom försökte följa honom i spåren. Kriminologen syns ofta i tv-rutan när han ger sitt expertutlåtande, men det finns vissa brottsfall som han faktiskt aldrig kan uttala sig om. Ja, det är ju sådana där jag belagd med tystnadsplikt, för att den har jag ju med mig. Och ibland så hände det senaste hände var bara för någon månad sedan att polisen kontaktade mig och säger vi har ett ärende här. Du får gärna titta på det om du vill. Och då åker jag ju in i samma apparat som dem, det vill säga hålla käften. Och så ska det vara faktiskt. För det är många utredningar som har gått omkull beroende på att folk har pratat för mycket.